Musikklassen i Farsta, klasserna 7G och 7H. Jag heter Jonathan Lönnqvist och vid flygeln sitter Erik B. Månsson. Vi inleder med lite engelskspråkig musik. Och vi ska bege oss till de brittiska öarna och ta del av 5 sånger ur en svit sammanställd av John Rutter, den är gigant inom körmusik. 5 sånger, 5 olika stilar, känslouttryck. Och man kan väl säga att en gemensam nämnare är naturens symbolik och naturens kraft. Det kommer vara timjan och pilträd och andra växtligheter som på olika sätt symboliserar kärlek, svek, hopp. Allt det där som man känner en sån här dag, när det är vårdagjämning, men inte så mycket vår i luften. Ur The Spring of Fire. Thank you.
Thank you.
Nu ska vi återvända till Sverige och försöka frammana våren. Kanske att om vi sjunger med tillräckligt mycket inlevelse så är det vårsol och lite skivat tussilagon och snödroppar ute på kyrkogården sen när den kommer ut. Vi ska göra försök. August Lindberg skrev en dikt som Ingvar Lidholm tonsatte. Där finns en strof. Välkommen åter, snälla sol. Och den strofen tänkte jag på när jag satt en sån här dag och kände det blir nog aldrig mer vår. Det var nog sista våren för ett år sedan. Så en sång om vårens återkomst ska vi framföra som jag har skrivit. Så det blir alltså ett uruppförande. Och sen en lite mer välkänd kompositör, Johann Sebastian Bach, nu grönska det. Kanske att det är lite ljusare utomhus. Vi försöker med en till vårsång och vi tar hjälp av Wilhelm Pettersson Berger. Thank you.
Jo, jag tror att det blir vår. Då kan vi avsluta den här konserten. Och det gör vi med toner av Wolfgang Amadeus Mozart. Ur Esultate Jubilate, en kantat för sopran och orkester, så har en arrangör gjort den här körversionen av de jublande sluttonerna. Halleluja! Och med de glädjefyllda orden så tackar vi för oss och hälsar er välkomna åter, dels förstås hit till lunchkonserter med Ung Musik i Eleonora, men också till de konserter som vi i Adolf Fredriks musikklasser Farsta gör på andra håll runt om i Stockholmsområdet. Stort tack att ni kom. Ha en fortsatt fin måndag i förhoppningsvis vår sol. Thank you.